broderskap. Vi fick i uppgift av vårt universitet att göra en dokumentärfilm. Och vi båda sa att vi skulle mycket hellre göra en mockumentär istället. Då tyckte vi att det hade varit kul att driva med Trädgårdstomtarnas befrielsefront. Det kändes verkligen som den perfekta gruppen. Ett gäng som springer runt och skäll. Trädgårdstomtar. Vi började göra lite vettig research i ämnet. Och ganska snart så fattade vi att de var organiserade och att de fanns på riktigt. De kontaktade oss via Flashback och såg sin chans där att både rent få sitt namn och få en chans att återigen bli lite i ropet så att folk förstod att de fanns. Vi tog chansen i alla fall och haka på. Och sen gick det lite som det gick. Oj. Ja. Vill att vi stänger av kameran? Vadå? Jag vet inte. Hallå? Ja, vi stänger av den. För det första, så en trädgårdstomt och en jultomte är inte samma sak. Tomte är en förkortning på ett tomtegubbe. Det är en gubbe som hjälpte till att sköta tomten. Trädgårdstomtans befrielsefront, det är ett antal individer som inte har förstått det här alls. De har alldeles för livlig fantasi och de har sannolikt för mycket fritid. De stjäl tomtarna och sätter ut dem i skogen för att de ska få sin frihet åter. Det är vissa grupperingar inom den här befrielsefronten som så att säga, inte förstår det här, alltså går alldeles för långt med det. Du kan starta kameran nu. Här ska vi in i skogen. Ja, det här är fristad Bravo 7. Ja, vadå? Har ni flera eller? Nej, men vi är tvungna att flytta då. Det här är den 7:e som. Ja, varför måste ni flytta så? Därför att det kommer en massa jävla bärplockare och civila och annat skit och stör hela tiden. Men är det okej om man går runt och filmar lite nu? Ni får 5 minuter, sen ansluter vi till högkvarteret vid de andra. Det blev en explosion utav trädgårdstomtar när muren föll. Flera hundra utav betonggjuterierna som hade tidigare gjort Stalin-byster, de bytte inriktning. Befrielsefronten har ju missuppfattat det här fullständigt och de hyllar ju Stalin som den första befriaren. Här är där. Precis där. Men det där huset tog vi förra våren. Ja. Men, menar du att de har fångat en Ja. till? Och det är Nej, vad fan. Ja. Stopp! Filma inte det här. Ikväll är andra gången vi ska försöka att befria fången på. Vi har tidigare misslyckats på grund av att vi har varit för dåligt förberedda. Men den här gången... Hallå, jag gjorde lite bullar, ska ni ha? Mamma, inte nu! Jag kommer ner. Nej, mamma! I can't come. I have laundry. I will visit babushka. Babushka? Jaha. Babushka. Du kunde inte ha tänkt på det lite tidigare? Ja. Jag kan få det, va? Ja, okej. Då får jag göra om alltihopa. Nej, det är här du ska vara. Och när du ger mig grönt ljus, rör jag mig härifrån.
till balkongen. Klättrar upp. Fritar objekt T. Sen rör vi oss ner längs vägen. Där du hämtar. De tidigaste trädgårdstomtarna, de som liknar de som finns idag, tillverkas på 1700-talet och främst till överklassfamiljer i Tyskland. Vad de alltid har haft gemensamt är att de ska vakta familjen eller tomten. En misskött gård eller en otacksam husbonde var inte värd att vakta och då kunde tomten plötsligt försvinna. Två minuter. Frihet, jämlikhet, broderskap. Helvete! Oh, fuck! Go, go, go! Vad fan har du gjort? Kör för helvete! Bra jobbat. Ännu en lyckad fritagning. Visserligen fick vi lite problem på vägen. Men man kan inte göra en omelett utan att knäcka ett ägg. Vad fan har du gjort? Fattar du vad du har gjort för någonting? Sluta filma! Sluta filma! Nu! Sluta nu och filma! Stoppa filmen! Ja, och sen fick vi inte filma längre. Nej, det blev lite dålig stämning där. De slängde ut oss. Eller ledaren slängde väl ut oss. Med huvudet före. Men ja, det som var tur var ju att vi inte hade kommit överens om hur vi fick använda materialet. Och vi har inte skrivit på några papper. Och sen har vi ändå censurerat adresser och namn. Och mest utav respekt för dem då. Vi hade ju 2 där som hade några domar mot sig för stöld sen tidigare. Sen hade vi ju en i gruppen där som till och med var efterlyst av Interpol. Så Jag kollade med sjukhus och de har inte fått in någon person med liknande skador och inga polisanmälningar. Det har inte stått någon i tidningen, så vi valde att ta med det också. ja, lärdom av hela den här upplevelsen. Vi ska inte avfärda någonting i framtiden utan att ta reda på fakta i alla fall. För även de mest bizarra historierna kan vara på riktigt. Ja, och sen är det väl det att man ska ta hand om sina trädgårdstomter också. Mm.